Ja, det är jättekonstigt att vi tycker om att bli skrämda. För ingen människa tycker ju om att bli skrämd på riktigt. Men ändå gillar man det. Fast jag gillar inte det. Jag är livrädd. Jag ser aldrig någon skräckfilm. Jag ser bara kärleksfilmer. Jag är en kärlekskille. Men ja, varför? Jag har skrivit skräckböcker hela mitt liv och så vet jag inte. Nej, för att det är härligt att förstå att det inte är så farligt, tror jag. Ja, när jag var liten blev jag rädd för mörker och kyrkogårdar och läskiga gubbar. Nu blir jag rädd för elaka människor. Jag är inte alls lika rädd för mörker längre. Det har jag liksom vuxit ifrån på något sätt. Jag är inte rädd för att gå i städer mitt i natten och sånt där. Det tycker jag. Men när jag träffar folk som är dumma, då blir jag rädd. Jag läste en som heter Spöket på Canterville när jag var liten. Och den tyckte jag var läskig. Och nu tycker jag att den är helt oläskig. Nu känns den som en Alfons-historia. Och det... Men den tyckte jag var jätteläskig och den fick mig nog att börja skriva spökhistorier, tror jag. Jag skulle nog vara... Jo, vad heter den här i... Med hemulerna? Vad heter den läskigaste där? Morran är ganska läskig. Morran skulle jag vara. Ja, det är ju att... det ligger en massa döda människor här. Och vi vet inte vad som händer när man dör. Och jag har ju träffat jättemånga människor som säger att de har sett spöken. Och först tänkte jag liksom att de är ju knäppa i skallen, för det finns inga spöken, tänkte jag, för jag tror inte på spöken. Men sen så förstod jag att de berättar massa saker som man inte riktigt kunde förklara. Och de var ju inte knäppa i skallen. Det var jag som var knäpp i skallen som tyckte att de var knäppa i skallen. Så man vet ju inte. Så därför, om det ligger massa döda människor här på kyrkogården, det är väl klart att man inte genar på natten när det är mörkt liksom, när den kanske kommer fram. Nej, jag tror inte på spöken. Men jag är ganska rädd för spöken. Och hur kan man vara rädd för spöken om man inte tror på dem? Det går ju inte. Så, men jag vill ha fakta. Jag är en sån här vuxen typ som vill ha noggrant fakta. Det finns ju ingen fakta. Så vi får se. Jag kanske tror när jag får se någonting.